Polybraid 16. Först gör vi en stoppknut på linan. Nu tar vi båda ändarna. Nu har vi först en markering på 30 cm. Sen flyttar vi, så gör vi en markering på 60 cm. Så. Plocka bort tejpen. Drar ut lite grann utav innerkärnan. Så. Och vid den andra markeringen vid 60 cm öppnar vi upp yttertrådarna så vi kan plocka ut våran innerkärna. Så. Så gör vi likadant på den andra änden. Dra ut lite grann. Vi har vår markering på 60 cm. Så. Tejpar vi våra ändar på ytterflätan. Så. Så letar vi upp våran 30-markering på ena. Där går vi in med våran spetsnål. Så, och tar den andra ytterflätan, lägger i nålen. Kan man dra lite grann innerflätan så man får ett bra slack i ytterhöljet här. Så går man förbi cirka 5 cm. Där plockar vi ut, så tittar vi så att vi inte har fastnat i innerkärnan. Där plockar vi ut den. Och hittar vi den markering på den. Den 30-markeringen. Där går vi då in med nålen motsatt håll. Dra ut lite så. Lägger i den andra ytterflätan. Dra så vi får lite slack. Gå förbi cirka 5 cm. Titta så vi inte har fastnat. Dra ut den. Sträcker vi upp där. Sträcker vi upp så. Så vi nyper till riktigt bra. Tar vi bort tejpen i änden. Och även andra änden. Så. Nu får vi tag i den övergången här vid våra 30 markeringar. Sträcker vi ut åt sidorna. Nyper tag. Sträcker ut sidorna. Nu ska vi börja sy här. För nu ska vi sy en zigzagsöm. Som är sträcker sig 12 cm. 6 cm från sida och så över övergången till andra sidan här. Kan vi bara göra en liten markering.
Här åker grejerna. Så fäster vi linan här ute i änden bara. Så. När man har gjort den sydda zigzag här i mitten nu då sträcker man slacket här åt sidan så att ytterhöljet försvinner in. Då tar man tag ifrån stoppknopen. Så drar man tillbaks allt slack så att allt inner hölje kommer tillbaks där. Så rycker man till. Så. Nu känner man här att de går omlott här ungefär en 5 cm. Drar man ut lite grann utav innerflätan. Kapar av den. Sträcker till. Den försvinner in. Sen sätter vi en zigzagsöm här, 12 cm från vardera centrum. Gör likadant på andra sidan. Sen är den klar. Ena ytterhöljets ände förs in med splitsnålens hjälp vid 30 cm markeringen på den andra linan och förbi innerkärnans utgång. Likadant görs med andra änden. Innan avkapning av kärna och ytterhölje ska allt slack sträckas ut. Efter avkapningen syr du sömmarna. Börja med den i centrum. Sömmarna ska vara 12 cm.